från början idag. Vi har pratat om kalla kriget under ganska lång tid. Men idag ska vi ta lite från början. Och vi ska prata om tre saker. Först ska vi prata lite om upptakten till kalla kriget. Och grundförutsättningar för kalla kriget. Vad var det som definierar kalla kriget? Och om vi börjar med hur det startar då. Det börjar ju efter andra världskriget. Andra världskriget slutade ju 1945. Och då delades Europa i två delar. En västdel och en östdel. Den linje som man hade emellan där kallar man för järnridå. Och i den västliga delen så hade vi länder som Frankrike, Storbritannien, Holland och Västtyskland. På den östliga delen, vilka länder hade vi där? Är någon som kan något? Sovjetunionen. Yes, Sovjetunionen, Ungern, Rumänien, Bulgarien, Polen, länder som... Kan vi säga, vad var det som skilde de här två, östblocket och västblocket, vad skilde de åt? Vi hade... Väst var väl rikare. Väst var lite rikare, ja. Det är kommunism och demokrati. På den östliga sidan, när vi hade Sovjetunionen, på den västra sidan hade vi USA. På den östliga sidan hade vi kommunism. Kommunistisk diktatur. Och på den västliga sidan så hade vi demokratisk marknadsekonomi. Det var ju de två systemen som tävlar mot varandra, ska man kan säga. Vad då är en kommunistisk diktatur? Diktatur är när en person, som inte är folkvald, styr landet. Demokrati är när folket har valt den man eller kvinna som styr landet. Vad var det som skiljer de här länderna åt då? Förutom att det var demokrati och diktatur. Jo, den ena var marknadsekonomi och den andra var kommunism. Och marknadsekonomi, då är ju marknaden som styr vad som köps och säljs och vad som tillverkas. Kommunism, då är ju staten som styr. Staten bestämmer vad som ska produceras, vad som ska säljas och vad som ska tillverkas. Det är de två grejerna som skiljer dem åt. De här två länderna, de tävlar mot varandra på väldigt många olika sätt. Ett sätt var rymdkapplöpningen. Och vad kan man tänkas mer med det då? Jo, vem kommer först till månen? Vem kommer först ut i rymden? Och vem tror ni, vem ledde det här racet i början? Sovjetunionen. Om man ser till den första delsegen för Sovjetunionen var när de skickade ut en satellit ut i rymden. Och den satelliten hette Sputnik. Har du talat om Sputnik någon? Ja. Sputnik skickades ut i rymden 1957. Och nästa delseger var när de skickade ut en man i rymden för första gången. Och det skedde 1961. Är någon som vet vad han hette? Oskar. Yuri Gagarin. Yuri Gagarin, helt rätt. Så 57, 61. Men sen så kom USA i kapp och 1969 så var USA först med någonting. Vad var de först med? Första månen. Första månen månen, med Neil Armstrong. Yes. Det kunde de flesta. Bra. En annan del av kalla kriget var när, inte bara upprustning, inte bara rymdkapplöpning utan även upprustningen. Kärnvapenupprustningen. Kärnvapen. Varför är det viktigt att ha det? För en stormakt. Mäktiga, ja. Om man har flest vapen, då blir det andra landet ganska rädda för att attackera det. Eller hur? Ja. Båda länderna hade uppfunnit atombomben och hade kärnvapen. Så det blev en tävlan om vilka som skulle få flest kärnvapen. Och både Sovjetunionen och USA ville ju vara störst på det här. Så det man pratar om när man pratar om kärnvapenupprustningar. Tror ni att det är gratis med kärnvapen? Nej. Utan det kostar ju pengar. Så de har ju otroliga summa pengar på det här. Och då har vi USA och så har vi Sovjet. De tävlar mot varandra. Och vad är det de försöker vinna då? Det de försöker vinna är ju världens sympatier. De vill ju att andra länder ska bli som dem. Som exempelvis att Sovjet vill ju att de ska bli kommunistiska. Och USA vill ju att de ska bli demokratiska marknadsekonomier. Okej? Okay? Så vi har nu Sovjet mot USA.
Och man säger att det var ett kallt krig, men ibland så hettar det ju till. Och ska vi prata om två tillfällen kommer vi hinna med idag, där det hettade till lite grann. För de kom ju aldrig i krig med varandra på riktigt. Båda hade kärnvapen på sina sidor, men det blev aldrig fullskaligt krig. Utan det hettade till vid en del olika tillfällen. Och Filip, du sa det. Kubakrisen bland annat. Tänkte bara den där som kommer först. Det var Koreakriget. Det har vi pratat lite om tidigare också. Koreakriget, hur började det? Slutet av andra världskriget så hade Korea ockuperats av Japan. Men som ni alla vet så förlorade Japan andra världskriget. Eller hur? Mm. Och då när Korea blev befriat, så det blev befriat i söderifrån av USA. Och sen norrifrån så blev det befriat av Sovjetunionen. Så då följde det sig så att södra Korea, vad tror ni där blev då? Blev det en kommunistisk diktatur eller blev det en demokratisk marknadsekonomi? Om USA. Ja, det lutade mer åt den demokratiska marknadsekonomin och lutade mer åt USA. Medan den nordliga delen då, den blev ju, vad då? Kommunistiska. Så då har vi Sydkorea och vi har Nordkorea. Nordkorea, kommunistiskt. Sydkorea, demokratisk marknadsekonomi. Och 1950 så beslöt sig Nordkorea för att invadera Sydkorea. Och det gjorde man. Så det var Nordkorea som startade kriget. Och Sydkorea, de hade ju backning av USA. De var inte bara backning av USA, utan de hade även backning av världssamfundet. Om man säger världssamfundet, vilken organisation är det? Va? Om man säger alla världens länder. Nu är inte alla världens länder med där. Men en organisation där... FN. Sydkorea. När Nordkorea invaderade Sydkorea så fick Sydkorea uppbackning av USA och FN. Så amerikanska trupper gick in i Sydkorea och stöttade Sydkorea. I och med det så blev det mycket svårare för Nordkorea att vinna över Sydkorea. Och i slutändan, hur slutade det? De stannade på mitten. De stannade på mitten. Eller vet du precis vart de stannade? Det är någonting breddgrader. Mm. Är det någon som kan det? Jag tror jag har nämnt det någon gång. 58 va? Nej, 38 breddgraden. Okej. Vid den 38 breddgraden så blev det vapenstillestånd. Och det är fortfarande inte fred där än. Utan både Nordkorea och Sydkorea står ju och bevakar den gränsen.